Kristallen-galan gick av stapeln igår ju, och det blev stor slam för TV4. Blev det? Ja, jag ser här att René och David vann. Grattis. Men jag var mest intresserad av att Lotta Engberg och Dr. Mikael förekom på samma scen. Men hur är det egentligen? Vet vi hur det är egentligen? Jag har ingen aning. Nej? Jag tycker det är roligt. Ja, all form av kärlek. Nej, men sen vann Kalla fakta också. Och lite Kalla fakta vann också. Mm.